Alla har vi väl någon gång köpt en t-shirt, men sällan tänkt på vem som gjort den och hur den kan vara så billig. En stor del av de t-shirtar vi köper görs här i Tirupur i södra Indien, ett av världens textilcentrum. Cirka 300 000 arbetare på omkring 7 000 fabriker gör kläder till resten av världen. Många får det bättre när de flyttar hit från landsbygden. Alternativet är fattigdom. Men våra billiga kläder har ett högt pris. Arbete 12 timmar om dagen, 6 dagar i veckan är vanligt och ganska bra. Många tvingas jobba mycket mer med låga löner och utan ersättning för övertid. More than 75% of the workforce in garment and textile migrated from many places. Even we have migrant workers from northern India also. So migrant workers' living condition is very worst. They could not manage their life with their wages they are getting. So the residential area of the workers is very poor. In small room, more than 5 people, 6 people has to live. They don't have proper sanitary facilities, proper washing facilities. Men det går att förändra. Det finns arbetare som fått det bättre genom facket. Siva Sami är sekreterare på ett av fackets lokala kontor och har själv varit arbetare i textilindustrin. Han åker ofta ut på fältet för att informera arbetare om deras rättigheter och vad facket kan hjälpa dem med. De flesta han träffar vet inte vad de har rätt att kräva av sin arbetsgivare. Siva Sami berättar att den avtalsenliga lönen är 25 kronor per dag som mest. En väsentlig förbättring för många, även om det inte är mycket. Facklig organisering i Indien handlar om att sprida kunskap, men framförallt att ge mod att våga. Fattiga och unga pressas att jobba länge och med dåliga villkor, annars blir de av med jobbet, säger Siva Sami. Våga organisera sig och våga kräva är otänkbart, säger han. Many times workers, they are not coming to us openly because employers are threatening the workers. They don't want to contact union. Siva Sami gör ett besök hos Raja, en av dem som vågade be facket om hjälp när han inte fick sin lön från textilfabriken. Facket kämpade och lyckades få arbetsgivaren att betala. Och nu inspirerar Raja sina kollegor att gå med i facket. Värvarna organiserar arbetarna. Ju fler som går samman och kräver bättre villkor, desto lättare är det att våga organisera och få igenom krav. Wherever we have trade unions, there we can see good working conditions better than other industries. In fact, wherever we have unions, there we can get wages according to the agreement. But wherever we don't have trade union, workers they won't get agreement wages. So workers are losing lot. Värvarna är ute alla tider på dygnet, vid fabrikerna och i bostadsområden. We have an assistance from IF Metal Union for the last 4-5 years. Through that we have recruited more members to our union. That is very helpful to us. Through that we can recruit more members to the union to protect the worker rights. Stödet eller samarbetet i att organisera för anständiga arbetsvillkor är en form av både solidaritet och egenintresse. Ju större press på billiga varor, desto mer pressas lönekostnaderna. Någon måste betala. Är vi beredda att betala lite mer för våra varor kan arbetare som gör dem kräva bättre lön. Arbetare tvingas inte att dumpa sina löner. Företagare kan inte skylla på att de måste konkurrera med billigare arbetskraft. Därför tjänar vi alla på att jobba för rättvisa och anständiga arbetsvillkor.